Folkmängden i en stad är 2,5 miljoner, ökar med 0,1 miljoner varje år. Beräkna folkmängden efter 3 år. Om vi tänker att k-värde är 0,1, då får vi m är 2,5, så har vi f av x egentligen är lika med 2,5 och därmed 0,1x. Så när vi får f av 3, då har vi 2,5 och därmed 0,1 multiplicerat med 3. Så har vi 2,5 och därmed 0,3. Då har vi 2,8 miljoner invånare då. Okej. Aha, det har jag gjort redan. Jag gör det för tidigt. Det är det 2,5 och därmed 0,1x. Hur många år tar det innan folkmängden överstiger 4 miljoner? Det betyder vi har 2,5 och därmed 0,1x är större än 4. Så om vi subtraherar både den med 2,5 så har vi 0,1x är större än 1,5. Om vi dividerar båda led med 1. 0,1 menade jag. Sen förlänger vi den här med 10. Därför att vi har en tiondel. Så x är lika med 15. År. Därför 0,1 gånger 10 är ju 1 redan. Så 1,5 gånger 10 är ju 15. Så det tar 15 år, mer än 15 år, menade jag, överstiger ju 4 miljoner. Så det tar mer än 15 år.